Fyra unga män har anhållits som misstänkta för mordet på en man i 25-årsåldern i Akalla i november förra året. Mordet beskrivs närmast som en avrättning av vice chefsåklagare Fredrik Karlsson. Åklagaren utesluter inte fler gripanden. De misstänkta kommer från en och samma stad i Mellansverige. Tre greps under tisdagen och under onsdagsmorgonen togs en fjärde person. Alla gripanden skedde i den stad där de misstänkta är folkbokförda. Endast offret var bosatt i Akalla. Enligt åklagaren finns det en viss koppling mellan offret och de misstänkta.